se Vampyrina på Disney Junior. God morgon mamma, god morgon pappa. God morgon Larry. Hej lilla vi. Vart är ni på väg? Jag skulle bara hämta lite frisk luftrensare till källaren. Vi har slut på vårt varulv och sumpig träsk. Det stinker knappt alls där nere. Jag måste lämna in min mantel på kemtvätt. Ja, det är dit jag ska. Vilken mantel? Hoppsan. Ja, här är den. Ja, snart tillbaka. Ha det så kul. Okej, hej då. Så konstigt. Konstigare än vanligt. Det kan du skriva upp. Vi fick inte ens en chans att gratulera på bröllopsdagen. Om jag inte visste bättre skulle jag tro att de glömt bort alltihop. Du har rätt. Mamma och pappa måste ha glömt bort sin bröllopsdag. Menar ni att det inte finns några hedersgäster? De gick precis. Jag som hade tänkt överraska dem med min specialare bubärsparfum. Och jag vill lova att de skulle ha älskat den. Så gott. Vi hann inte ge dem vår present heller. Nej, och vi slog in den helt perfekt. Kanske inte helt perfekt. Mamma och pappa får inte missa sin bröllopsdag. Vi måste påminna dem om vad dagen betyder. Och hur ska vi kunna gå i land med det? Genom att ge dem en jättestor present. Större än den här. Typ en drake? Nej, men istället för att ge dem en målning av deras första dejt återskapar vi den. Och när de kommer hem blir de påminna om varför bröllopsdagen är så viktig. Perfekt! En romantisk middag för två. Så smörigt och sentimentalt. Och helt enkelt bedårande. Jag är med. Denna gruvliga gast står gärna till tjänst. Ni behöver garanterat min oklanderligt kulinariska expertis. Men hur tar vi reda på hur deras första middag var? Jag tror allt vi behöver veta finns på den här bilden. De kan komma när som helst. Så vi har lite bråttom. Först måste vi veta vad de ska äta. Överlåt den saken till ett proffs. Som jag trodde. Vad är det? Exploderande äggsufflé. Det är väl lättare att laga än vad det låter. Milda monster, nej. Det är den absolut svåraste och säljigaste rätten i det transylvanska köket. Bara en riktigt begåvad, uppfinningsrik och helt igenom magnifik kock kan klara av att göra den. Lyckligtvis är jag alltid där, så det här går nog bra. Medan Remi lagar mat dukar vi bordet. En lila bordsduk, gula blommor, fat och silverbestick. Det här går nog lätt. Vänta ett ögonblick. Aj då, det här kommer inte alls bli lätt. Vi måste duka bordet uppe i taket. De åt middag i grottan. Transylvaniens bästa takrestaurang för vampyrer. Men hur ska vi kunna få bordet dit upp? Den saken ordnar jag. Uppe i taket, där är det sunt. Vänd upp och ner så allting går... Ursäkta mig. Så allting går... Ett ögonblick. Sidorna sitter ihop. Totalt runt. Så allting går totalt runt, ja. För sent. Nu har du gett allting stora snurren. Fort, ta tag i något. Du slutar inte snurra. Det här finns inte med. Boris och Sanna är snart tillbaks. Du behöver blommor. Ingen fara. Jag ska vända på steken. Förstår ni den? Okej, är skämt just nu. Vi fixar blommorna. Är det säkert? Ja, vi har läget under kontroll. Där! Det här blir åtminstone enkelt. Aj då, hade något fel. Lugn ner, gråt inte. Tänk på något roligt. Som en skriklastersär. Det är inte värre än förut. Okej, det är värre. Gick det bra med blommorna? Så fina. Och så ledsna. Vad är det här slags blommor? Tårpilsblommor. De gråter, det är deras grej. Vi behöver nog en större vas. Hör på, efter noggranna förberedelser är jag äntligen klar med den exploderande äggsufflén. Akta! Det där var en ganska äggcentrisk look. Säger du det? Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.